Långt ifrån Michael Phelps har etiopiern Robel Kiros Habte gjort sitt namn i OS. Med sin lite annorlunda simfysik kom publikfavoriten sist i herrarnas kval på 100 meter frisim med hela 17 sekunder. Almas Ayana vann 10 000 meter i Rio och slog dessutom världsrekord. Nu säger svenska Sara Lahti, som kom tolva i loppet att etiopiskan kan vara dopad. Simone Manuel tog hem guldet på 100 meter frisim i OS. På sociala medier har dock den svenska rapparen Simon Emanuel hyllat för bragd, eftersom deras namn består av samma bokstäver om de skrivs ihop. Dirk van Tichelt blev rånad när han firade sitt judobrons. Men han kan ha ljugit om att han blev misshandlad. Enligt Daily Mail ska hans blåtira istället ha uppkommit i ett bråk när han försökt bryta sig in på ett hotell i Rio. I simningen under OS har man bland annat kunnat bevittna världsrekord om Michael Phelps otroliga guldjakt. Det vill säga om man inte har fått den här killens plats i arenan.